Liselott, vad ska man kunna? Jag tror att det är teknologi man ska kunna i framtiden för som generellt kunna klara sig på arbetsmarknaden. Det är det är ju egentligen i computern igen. Alltså det är ju på en eller annan måte att kunna bruge om det så gärna men en mindre alltså iPad är väl det bästa alternativet lige nu att man faktiskt ska kunna intuitivt bruge de midler. Och det må gärna vara mer integrerat i ens vardag så att man hurtigt kan bruge det som en digital flade på en eller annan måde i stedet för att man ska hem till en computer. Jag tror i förhållande till det offentliga i framtiden så blir det mer och mer viktigt igen med realtid att att man faktiskt från alla steder mer eller mindre om det så är genom mobilen och det bästa att se lige nu att man så ska kunna stå på olika steder om det så är mitt ute i byrummet om det är i butiker var den är så ska man hurtigt kunna komma i kontakt med den man har brug för om det så är i förhållande till sparring eller något eller om det är i förhållande till man ska kunna sända något här och nu. Jag tror det är viktigt att de där nätkanaler att det är portaler till dem över det hela kan man säga. Jag tror att man i framtiden ska kunna bruka de sociala medier som är här men utvidgade versioner av dem. Jag tror det är viktigt att man ska kunna bruka nätet generellt och kunna genom videoupptagelser och vad ska man säga mer synlig kontakt med hinanden ha dialog. Det manglar måske lite nu att det är mycket mer på skrift och mycket mer när man sänder dokumentet till hinanden. Jag tror det är mycket viktigt med mer realtidsdelning generellt. Nu ser jag oss på Københavnskontoret där vi har huvudkontoret i Aarhus så det är otroligt viktigt att man ska kunna realtid faktiskt ta alla de ting som man så fysiskt inte kan göra.